men jag tror det skulle vara lite, inte så där inga 15 16 mil som man gör. Det skulle väl vara 8 9. Ja. Ja, precis. Det är ingen höjdare när man ska ju fan hyperventilera den där jävla luften också. Den ska ju ner i bröstet och vända också. Så det är lite lurigt. Nej. Mm. Ja, precis. Ja, 9 står det här i bilen nu. Ja, precis. Och, jajamän, var det? Nej. Ja. Småkunder då? Mm.